Hej Glenn, du har ju en trevlig nyhet att berätta för oss. Ja, jag har blivit docent på Mittuniversitetet i idrottsvetenskap. Vad kul! Kan du berätta lite mer om vad det innebär? Det innebär att man tagit ytterligare ett kliv akademiskt efter sin doktorsavhandling att kunna handleda egna doktorander och kunna starta en egen forskargrupp. Vad kommer det här innebära lite mer specifikt för BOSÖN? Det innebär att vi kan stärka våra samband mellan andra, alltså Riksdagsuniversitet och kopplingen till SF och kunna också bidra med mer tillämpad elitidrottsforskning, praktiknära elitidrottsforskning. Kul, då får vi gratulera så mycket. Tack så mycket.